var när han blev lite äldre så började vi att prata om det, men inte innan. Det ville jag inte att de ska veta om det. Väldigt grädd. Nej, de pratade om det. Det var som om det fanns ingen dåtid. Det var ju min farmor och min farfar. Och vad hette de? Och varför har de inget namn? Och så började de komma. Jag tror inte det kom förrän pappa gick i pension. Så började han tala om det. Och mamma talade mindre om detta. Ja. Har inte pratat om det alls. Inte förrän bara några år. Så att det är han som börjat. Abraham Frischer och hans hustru Ester hade bestämt sig. De skulle aldrig någonsin återvända till Polen. Allt som hände i deras ungdomsår var djupa hemligheter som de bara delade med varandra. Efter alla år av tystnad blir de ändå tvungna att söka svaren på allt det ouppklarade. Ja, det gick vägen där. Först reste Abraham tillbaka med sonen Josef. Det var en grupp skolungdomar från Göteborg som övertalade Abraham att följa med. Med tåget där, till andra stodan. Den vägen upp gick jag för 62 år sedan. Varje dag kom in där. Jag blev uttagen att som slavarbetare bygga upp detta hemska läger Auschwitz. När arbetet var färdigt blev jag själv en av de första fångarna i lägret. För första gången på 60 år går jag åter genom grinden till koncentrationslägret Auschwitz. Nu är jag en fri människa. Och här står jag ensam som en 16-åring. Och ingen talar med mamma, hjälper inte, herregud. Och ingen som kan hjälpa mig. Det enda bruket som du såg var en batong och en piska. Och när man har blivit torterad skulle man säga tack så mycket. Och så levde jag från, som man säger, 1 september 39 till den 15 april 1945. Jag kan tänka mig att min familj gick samma öde tillsammans som alla andra. När de hittade mig på likhägen, när de skrapade ihop detta, de döda. Så när de hittade mig, när de tog av mig mina fångekläder, man var, så skinnet gick också av. Så jag var precis rå. Så jag var mörd. Och detta, jag vägde 28 kilo. Då var jag redan 3 månader hos engelsmän och fick lite vård innan vi kom transporterat hit till Sverige. Akta er, skolungdomar. Gå inte på fyran och era barns bästa. Bekämpa det ogräset. Att jag ska kunna tala med dig härifrån. En gång i telefonen som frimänniska, då har jag aldrig kunnat tänka mig
Men nu är det över. Nu ska jag igen. Ja, det var mycket. Men det var värt. Men jag är mycket glad att jag kan tala med dig. Så jag skulle aldrig åka tillbaka till Polen. För det var inte någonting gott över det. Han har nog haft lite värre än jag, tror jag. Men han hade det på ett annat sätt. Det är så känsligt. Jag känner mig som svensk. Men när man ser mig på gatan är jag inte svensk. När Abraham råkade komma förbi och fick se parollerna kunde han inte hålla tillbaka sina känslor längre. Han sa emot demonstranterna och hamnade på sjukhus, misshandlad och kränkt. Händelsen sådde ett frö. Kanske skulle det i längden inte gå att förtränga skräckåren i nazisternas våld. Och när Abraham och Ester såg det här var måttet rågat. Hur svårt det än var att gå tillbaka i sin egen historia måste deras berättelse om förintelsen fram. Det där var ju en relation oss emellan. Va? Så att jag kan ju inte säga på att det var bara deras initiativ. De ville och jag ville, men det fanns inte tillräckligt mod. Va? Men tillsammans så tror jag att vi på något sätt fick modet till att göra den här resan. Jag ska tvinga mig till att göra det, men det kan bli intressant, men det kommer att väcka väldigt stora påminnelser. Just att komma till Lodz och se detta här som jag har genomgått under de 4 åren. Resan tillbaka har börjat. Första målet är Lodz i Polen, Esters födelsestad. Mellan 1940 och 44 höll nazisterna stans dryga 200 000 judar fångna i ett getto. Ester och hennes familj var bland dem. För första gången ska Ester återse sin barndomskvarter. Känner du igen dig? Nej, jag känner inte igen mig alls. Du vet inte var någonstans det är? Nej, jag vet inte vilket håll. Brzezinska, skulle det vara åt detta hållet? Nej, Brzezinska, det är där borta. Det är inte så konstigt att jag inte känner det. Det är så många år och det är... Vad är det för nummer där? Jag vet inte vad det är. 4. Vad köper ni? 33. 33. Sant det så. Vad sa hon? Men det är inte detta. Uff. Kan det ha sett ut så? Nej. Såg det ut så då? Nej. Det måste vara på andra sidan gatan, så det är för jag tror där hunden är. Där tror jag att det är. Tror du det? Ja. Nej. Hä? Nej, det var ett högt hus också på gården. Ett högt hus på gården? Ja. Jag tror att den har stått här. Jag tror att det är där.
ska se vilket nummer det är. Där står. Vad står det? Ja, men det är inte konstigt att jag känner inte igen den. Ja, jag sa att det kan det vara. Det kan det vara. För det har fått väldigt fina byggnader det varit. Titta, de har suttit ihop alla ingångar. Jag tror att det är det huset. Det var här affären och de har tagit bort allting. Vårat lägenhet har de tagit bort. Och här var det skomakeriet. Så skomakeriet var först som gick ut mot gatan. Där folk kunde gå in och sen kom lägenheten. Den är borta. Ja, den är borta. Det borde ju... Vad var det här? En gård. En gård. Folk med människor. Alltid roligt. Var det mycket folk? Mycket folk. Vi hade en jordkällare. Ni hade en jordkällare? Ja. I huset? I huset, ja. Så har bröderna Jakob och Pinchos gjorde en jämställe där nere. Det skulle bli en razzia och vi gick och gömde oss, hela familjen, i källaren. Och så kom faktiskt, hörde vi tramp på golvet. Att det är soldaterna som kommer in, tyska, hemska människor. Och så hjärtan gick upp i halsen på oss alla. Och det gick denna gången bra. Men jag har sagt till att en gång till går jag inte ner till källaren. För om de tar oss så är det hela familjen som blir skjuten. Och det gjorde vi inte med. Man vaknar med faran och man lägger sig med faran. Jag fick skaffa mat hemma för att bröderna ska inte komma ut. Så fort de går ut så hafsar de och skickar dem till koncentrationsläger. Och varför skulle de inte kunna ta dig då? Jag var ett barn. Jag ställde mig en gång i Kiev efter att hämta lite soppa. Så kom en razzia. Och jag fick fly upp på vinden och gömma mig. Och så där. Hela vinden var fullt med folk. Och jag gömde mig och de försökte plocka ner mer och mer från vinden som var där. Till slut var jag ensam och jag har haft någonting, en infall att jag ska gå och vända mig, gömma mig upp på ett annat ställe. Och då blev jag lyckad och jag var kvar. Och så när det blev tyst så gick jag ner till mina föräldrar. Och jag var rädd att de var också hafsa. Men det var väldigt tråkigt tills jag kom hem. Men sen blev jag glad med. Hur stort som helst, titta. Titta, det på vägen de har gjort. Det är just de som man kan inte hitta så säkert. Fruktansvärt. Det var här man begravde människorna från ghetto. Ja. Ja, det är synd att det är så att man inte kan... Att du inte kan hitta din bror? Ja. Men det, jag vet att det var så. Ja. Det var ingen ordning på någonting. Nej. Vi kan fråga henne, ja. Var hennes en bror? Det var min bror, min brat som Svartulese. Han omar Gecce. Stor i mraku. Stegistima är drog i mraku.
To jest nie do znalezienia. Nie. To była szpera w tym czasie. Tak. Wie pani, co to jest szpera? Tak, ja rozumiem. I te papiery z tego okresu wszystkie zginęły, nie ma. Nie. Może pani sobie zamówić tablicę pamiątki na to. No, bo to Niemcy wyprowadzili z Ingen dokumentation. Ingen. Dog han? Han dog bara för hunger. Han vaknade på morgonen och så kände sig inte bra. Och på natten var det... Han var hungrig, han var jämt hungrig. Det fanns ingen mat att ge honom. Och han var inte den enda heller. Nej. Det såg man i ghetto när de gick och blev, att de är svullna människor. Då visste man att nästa dag är det slut. Mm-hmm. Min äldste bror som hade ett barn, de har tagit barnen ifrån dem. Och så, sen visste man inte vad det blev av. Men man visste att hon kommer aldrig tillbaka. Och de tog livet och kastat ner henne från tredje våningen. När du föddes så var jag ju rädd. Det satt i mig den där skräcken. Ja. Att man ska ta bort ifrån nytt barn också. Ja. Och då var jag väldigt rädd, spänt och rädd. Jag har inte kunnat sova på nätterna för att jag skulle inte missa det. Det var fruktansvärt. Och du gömde mig? Och jag gömde det på vinden och försökte att gömma dig och gjorde allt vad jag kunde bara för att du ska överleva. Det var mardrömmar som du hade? Det var mardrömmar, ja. Det var fruktansvärt. Jag tror att jag har gått igenom nästan lika mycket som han. Så pappa, ja. Fast du har gått igenom annat. Det är på ett annat sätt liksom, för vi var med familjen. Jag ska ta dig. Tack. Jag tar med dig och kör dig. Vi ska komma i närheten. Jaha. Han är teraz kościół taki katolicki i ewangelicki jest. Tak. I przyjechał na mamkę. Tak. A pan samolotem przyleciała? Tak. Promu. Jest promu. Promu. Najlepiej. To filmuje pan? Tak. Tam... Men du ser att jag kan prata med dem. Ja, visst. Det kommer mer och mer. Ja. Vad sa han? Alltså att de har rivit allting i det som blir på Dölna. Allting är bra. Och vad sa han om detta? Är det sjukhuset? Det är sjukhuset som jag talar om som kastade ner små barn. Så det var där hon... Så det var där? Vilken bild alltså. En cabriolet BMW. Han är fruktansvärt. Hängde de folk också på gatan så? Det gjorde de också, ja. De hängde? Stackars barn. Var man tvungen att gå med en sån där judestjärna hela tiden? Hela tiden, ja. Jag finns inte här. Man var bara arbeta och se och... producera utan någon betalning, utan någon
Man kunde få kanske en enda soppa på dagen. Folk levde som djur? Som djur, ja. Bara gå in och krypa in och gömma sig. Ja, man kom fram när det var lite lugnare, annars får man gömma sig. Man var rädd. Titta, de har tagit fram sådana här bilder, de ska kunna jämföra vilket sludder det är liksom ljuden är. Ja. Jämfört med med den där. Ja, just det. Kultiverade människan. Mm. Det var en misär. Och de själva har ju dokumenterat allting här. Det syns ju. De sitter, titta. Tar bilder. Ja. Och talar om undermänniskor. Untermänniskor. Allting är sant. Första akten är över nu, och andra akten. Ja, och du får hälsa så gott och krabba om dockorna där hemma. Och hälsa, hur är det med Annika? Mm-hmm. Ja, mamma vill också tala med dig. Inte mycket. Hej, Stefan. Jo, det känns ganska bra. Jag har uppskattat det väldigt. Det är mycket bra. Du har sett hur det såg ut. Jo, det är mycket nyttigt. Jag tror det, att det blir väldigt bra. Man lastar av lite grann inifrån. Det är andra gången i sitt liv som Ester åker denna tågsträcka. Förra gången reste hon i godsvagn. Det var i augusti 1944 som gettot likviderades. De 70 000 som ännu levde deporterades då till förintelselägren. Ester och hennes familj Nachmanowicz kom till Abrahams hemstad Oswiecim, eller Auschwitz, som tyskarna kallade staden. Vi förberedde den där blindspåret in till Birkenau, till den där porten där. Abrahams och Esters livsöden börjar närma sig varandra. Men Abraham har förts vidare när Ester anlände till Birkenau, nazisternas största massförintelseläger. De långa och fullastade tågen tömdes och så kallade selektioner genomfördes. Nazisterna avgjorde då vilka som skulle få leva en tid och vilka som skulle föras direkt till gaskamrarna för att dö. Man hävde i ghetto att det är på så sättet, men riktigt visste man inte att det är så. Så att det var en känsla att vi förstod att det... Att jag förstod, vad det var för en plats var det här. Vad det var för plats, ja. Det går ju riktigt. Pratade du och din syster om det? För ni höll väl ihop även när ni hade kommit av tåget? Ja visst, vi höll ihop väldigt mycket. Det är det enda vi hade, varandra.
Men mamma, pappa? Det syntes inte till. När såg du dem sista gången? Just när vi gick ut från taget. Det var den sista gången. Vad hände sen då? Och så tar de av oss alla kläder och duscha. Och sen har vi gått ut, har de följt oss upp på fälten och ligget där så hela natten. Det var en fruktansvärt natt. Kallt var det. Och vi ville skydda sig. Vi stod rygg mot rygg att man ska inte förkyla lungorna. Och det var för det mesta ungdomar, säkert en 500-600. Och sen när morgonen kom? Så vi fick lite kläder och så fick vi övernatta några dagar i en barack här. Och sedan skickade de oss till Hamburg. Hur kom det sig att ni klarade er? Det var tur att den har gått sönder. Systemet fungerar. Systemet fungerade inte. Och det är tack vare detta har vi kunnat leva över. Annars skulle det inte finnas någonting av oss. Osvishim har anor från 1100-talet. När kriget kom hade stan 12 500 invånare och av dessa var cirka 7 000 judar. Nazisterna brände synagogor, unga judar blev slavarbetare och den judiska kulturen krossades. Efter kriget var nästan alla Osvishims judar döda eller försvunna. Abraham är en av de få som ännu kan berätta om judarnas liv i staden. Han tillverkade låsmit, var han också det. Och då var alla kände detta, men han påminner mig och jag påminner honom det. Mishka med Schweiz. När samkommet var Nasche. Ja, tack. Pappan berättade när man fick höra att den kristallnatten förekommer i Tyskland. Och då sa han att tyskarna är inte som polacker. Tyskarna är bildat folk. Jag kan inte tänka mig att värre än här kan det inte bli. Jag såg en grupp med min bror och kusiner som är en organisation där som vi tillhörde. Den är den där vet du, som Shmuel, han som finns i Israel. Vi är en kusin. Du sa här också någonting? De två är också syskon där. De är syskon? Det är min bror. Jag kan inte smälta nu. Det måste ta ett tag tills 25-åringen ramlar ner. Det är allt så mycket på en gång, både lägret och burkarna och gatan här och så den där museet. Alltså det är... Han kände till också, han som musiker. Han kände till, och när du pratade med honom. Ja. Så,
Det visste jag. Och det visste, han liksom, den där polacken på cykeln, han blir också... och den, jag visste den också. Kommer du ihåg den där? Alltså, jag väckte honom och han väckte mig, sådana där, som efter 62 år glömmer man. Vad betyder den här resan för dig, Josef? Ganska svårt för mig också att kunna liksom smälta. Men det är ju att se saker i där pappas gata. Den vindsatt inte. Hörs det? Är du bakom? Va? Kom. Ja. Kan du läsa? Gå närmare får du se. Frische, ja. Hanna. Hanna. Vad står det? Det är där nere. Ja, han, men det här stod... Frischer, eller hur? Ja. Och... 21 Elul, 5677. Och när motsvarar det? Det motsvarar 1917. Det kan... Ja, det är mormor. Är det farmor? Farmor, ja. Farmor. Farmor. Hjälp mig, ja. Det är farmor? Ja. Då ska jag läsa kaddish. Ja, det är en sten. Iskadal, be iskadash, shemigaba, bolma, de boku, det är farmor. Mormor Markovic. Men det är denna sten. Det är fantastiskt. Vad säger du om det? Helt fantastiskt. Pappa? Ja? Ja? Markovic. Mm. Och vad stod det? Samuel. Samuel. Samuel Markovic. Det betyder att detta är morfar. Morfar. Morfar? Ja, och det är hon. Och där borta är farmor. Farmor. Och det är morfar. Abraham och Ester vill fördjupa kunskapen om sina familjers historia och besöker museets forskningsavdelning. Vad hände egentligen med alla anhöriga som de aldrig återsåg efter kriget? Om Abrahams föräldrar finns inga uppgifter, men Ester hittar sitt familjenamn i SS transportlistor. Och du Isak också. Isak, ja. Det är två bröder du. Isak och Pinkus. Du kan stämma. Ja, pappa både med dina två bröder. Det visste jag inte. Den här typen av intervjuer och vittnesmål, vad har det för betydelse för museet? Vittnesmålet kan bidra till att en tom plats kan bli förklaring till. Det är jättesvårt att hitta personer
som har möjlighet eller förmåga att berätta. Så ni hade tur när Abraham och Ester kom vankande in här? Ja. När forskningspersonalen förstår att två före detta fångar är på besök får de avlägga officiella vittnesmål om sina upplevelser i lägret. Tror du? Det var svårt allting, detta här. Det var svårt att bestämma sig att gå och forska eller inte forska. Det var vägde precis om man ska greja i det. Men jag är lycklig att jag har gjort det. Och det är en väldigt fin sak för mig. Ännu en resa återstår för Abraham och Ester, den till Bergen-Belsen i Tyskland. På olika vägar och under stora lidanden hamnade de där båda två 1945. De upplevde lägrets totala kollaps då 45 000 fångar dog eller mördades. Jag hade tur att jag var också på väg in med er att vila här. Jag önskar er vila i frid. Och ni ska ha det bra där ni är. Tack ska ni ha för era kamratskap tillsammans. Vila i frid. Shalom. Man är starkare än man tror. Så du hade varit i gettot, i Auschwitz, i Hamburg och hit? Fruktansvärt. Bara hägar med döda människor låg på fälten. Och det var något fruktansvärt. Vad tänkte du och din syster då? Ja, vi tänkte att det är sista standard, så det kommer vi att dö här. Ingen mat, ingenting. Och så var jag en gång, hade jag den lusten att skaffa mig någonting att äta. Så gick jag ut och jag skulle ta en kol. Det låg en hög med kolrutter. Jag skulle skaffa en kolrutt att man ska kunna byta i någonting. Och när jag bytte mig ner så kände jag att en kula precis över huvudet som flyg förbi mig. Hela tiden var livet i fara. Inte bara att man ska dö. Det var liksom en småpotatis. Men törsten och hungern och att bli slagen detta. Då var man mer rädd än för döden. Ville du dö? Ja. När tyskarna började känna att de var besegrade, då började den där dödsmarschen. Och det gick vi flera veckor. Det var meningen att de skulle utrota alla, att det skulle inte bli något levande vittne det. Till sist började det bli bråttom, så de satt oss in i godsvagnar. När ståget stannade till, och SS började ropa raus, så orkade jag inte, mina ben orkade inte gå, så jag ramlade. Och det var vi många i vagnen som låg på golvet och som orkade inte. Och en del som var redan döda också.
Då kände jag, tittade jag ut från godsvagnen. Det såg jag här någonstans. Lok. Kropparna som de bara slängde upp, uppstaplade en på den andra. Och då kände jag också att de drog i mina ben och slängde upp på den där likhägen. Och då började de och skjuta i den där likhägen. Då kände jag att blodet började rinna på ansiktet. Och det var bara att blöta läpparna för man var torr i munnen. Kalla kroppar runt både på mig och under vid sidan om. Så det var mycket hemskt. Efter när de hade gått så liksom det var liksom dödstyst. På morgonen när det började bli dag kände jag igen att de slängde upp mig på den där dragvagnarna där och körde det till lägret. Men vet jag ingenting. Abraham brukar säga att han är född två gånger. Han syftar då på att Bergen-Belsen befriades den 15 april 1945 och den 15 april är Abrahams födelsedag. Sverige beslöt att ta emot 10 000 före detta fångar från Bergen-Belsen. Bland dessa var Abraham och Ester. På sommaren fördes de på samma Röda korsfartyg till Sverige. Fortfarande var de ovetande om varandras existens. Vi trodde inte på någon. Nazisterna har lurat oss med allting. Kanske körde de inte oss med båten för att sedan sänka båten och vi visste inte. Man hade en känsla att man har kommit till friheten, att det ska bli bättre. Under besöket vid sanitetsanstalten såg vi en bild av oändligt lidande och djupaste misär. Se på denna gamla dam. Det är klart att det var lite obehagligt. Man gjorde det så noga och man var ju en flicka. Ja, det var bara för det mesta bara män. Svårt minne. Vi åkte med båten och så kom vi hit till gamla tullhuset på Packhusplatsen. I de där stora hallarna där, då hängde det, sen när det skyltar, rökning förbjuden. Och rökning visste vi inte vad det var och det förbjuder ljuden. Och då sa vi detta, en ny fälla. Så småningom kom Abraham hit till Öreryd Mossebo i Småland. Här fanns ett stort flyktingläger där många av de före detta fångarna från Bergen-Belsen vistades för vård. Abraham brukar säga att det var här han återuppstod. Han hade inte många minnen efter mynningselden på stationen i Belsen. Men i Öreryd mötte han andra överlevande som kände igen honom och som kunde berätta vad som hade hänt. Var det den affären som du kände igen? Ja, lite grann, men... Mm.
När Abraham nu för första gången återvände till Öreryd Mossebo träffar han flera människor som var med på flyktinglägrets tid. God dag. Ska jag hälsa. God dag, god dag. God dag, Abraham. God dag. Ja. Jag var Inga. Jag är dotter till Elsa. Jaha. Jag måste komma hit. Jag har varit i Mossebo där. Ja. Och vi fick var 14:e dag 7 kronor. Vi fick 50 öre om dagen. Och då fick vi veta att här skulle finnas en affär. Jag kommer inte ihåg hur jag gick. Vi skulle gå genom skogen. Då fick jag höra skratt och rop och skott. De hade rodit där. Ja. Och när jag fick, då var det en grupp med pojkarna som spelade fotboll. Jaha, ja just det. Ja, ja. Precis, ja. Ja. Precis. Det har han också gjort där. Jaha. Sten Martinsson, han har spelat fotboll där också. Men man kan inte säga att de spelat fotbollsmatch, men de sparkade boll. Och då ropade jag på en som jag kände igen, som mitt namn Viktor. Och då stannade han till. Vem är du? Och då säger jag, jag heter så vilket läge har du varit, vilket det är. Och så jag skulle ge olika kännetecken. Ja, det är jag. Och då hoppade de på mig och säger, det är han. Och då berättade de för mig hur befrielse gick till och varför de kramade om mig. Att de tyckte så att vi såg med våra egna ögon när de slängde ut det från godsvagnen och då låg på likhägen. Och sedan började de skjuta i likhägen. Och de forslade oss till lägret. Och det skulle de kremera. Men under tiden blev lägret befriat av engelsmän. Så sen dess, alltså så de slängde upp mig, visste jag ingenting. Och sedan visste man detta att de har, det var så många tusentals döda så de kunde inte, de skulle göra massgrav. Så de åkte med sådana där snöskraper och för att lägga dem alla i massgrav. Då upptäckte de att jag hade liv i mig. Men då, när jag kom hit, då trodde de jag då måste ligga i massgraven. Allt detta som jag berättade visste jag inte. De berättade för mig. Ja. Är det far? Ja, det är min far, ja. Gustav Fält. Då. Som såg han ut under den tiden när ni var här. Min bror Kalle kallades han. Karlsson. Och han talade polska. Ja, de fick veta att det fanns de som i personalen på i affären som kunde så pass man kunde kommunicera. Kunde prata med ja, precis, ja. Det räckte inte, men det är bara man kunde veta vad det man vill ha och vad man skulle säga det. Precis. Och så såg han nog ut ungefär vid den tiden ni var här också. Mm-hmm. Han var ju tonåring då. Jag kommer ju ihåg en del utav dem. Ja. Speciellt så minns jag en jude, en tandläkare, som var väldigt intresserad av klassisk musik. Mm-hmm. Och det var även min bror Kalle. Så han brukade komma hit och lyssna på klassisk musik. Mm-hmm. Och jag riktigt såg hur han njöt utav det här. Du minns inte vad han heter? Eller? Jag kan inte riktigt minnas det, men jag har ett svagt minne att han kunde heta Goldman, men jag är inte säker. Mm. Han orkade tyvärr inte med sitt liv. Så han tog sitt liv här. Och det var när min farmor fyllde 85 år. Ja. Och det var den 20 juni 1946. Var det ett intryck att det var många som var väldigt så skadade, deprimerade i den här gruppen? Det är klart att många mådde ju dåligt, helt klart. Gjorde ju så. Tack så det mycket. Det vet man ju att de gjorde. Tack så mycket. Det var en fantastisk berättelse. Ja. Det är ju underligt att man kan
alltså, kunna berätta det på detta sättet. Då var jag 21, men jag säger så, jag var 16 och Ester var 13 år. De där 5 åren var en lucka. Men nu var vi som ett frö som ska sättas i jorden och börja gro och komma upp. Man var vild. Det var för oss, friheten var för oss ett glädje. Han hann inte komma ner till huset, så ropade han: Rejselå, Smulan, är du hemma? Ja, då bodde de i Vasapensionaten där på Vasaplatsen. Och dit ville de inte, det var bara flickor, de ville inte släppa in. Så ropade jag när jag kom på gården. Jag visste inte någonting annat. Jag visste att jag har träffat honom och det ska vara det, min man. Och det är klart att vi har ju nerverna från lägret också. Att det var ibland kunde det vara lite krassligt, och, men man bearbetade det. Men det gick ju bra. Vi har i alla fall varit tillsammans i... Hur många? 47 gifte vi oss. Ja. Det är ju i alla fall 55 år. Abraham och Ester började det mödosamma arbetet att resa sig och försöka bygga en ny framtid. De valde att bli kvar i Göteborg, skaffade arbete och bostad. De fick 3 barn. Mina bröder, tvillingarna. Ja, den ser faktiskt rolig ut. Och så barnen, det var på första platsen för mig. Att de ska ha allt vad de behöver. Och så skolan, det var mycket viktigt. För vi vet hur det känns när man inte har skolan. Och vi själva, när Josef frågade 7, vad vet jag, 20, 10 och 3. Mamma kan inte tala svenska, pappa kan inte förstå inte svenska. De var måna att vi skulle äta. Och jag såg ingenting konstigt med detta. Utan, jag trodde väl att alla familjer var så här. Nu kan jag kanske i efterhand kunna se att de var mer måna om det än kanske andra. Men... Forskningsavdelningen i Auschwitz kom en dag ett brev som tackade för väsentliga bidrag till kunskapen om förintelsen. Handlingen bevittnades och skickades tillbaka. Minnena som de så länge trängt undan finns nu bevarade. Ibland gråter man av sorg, ibland gråter man av glädje. Det är det glädjetårar som jag visar. Historien, den öppnade sig. För dem var en bekräftelse. För mig en upptäcktsfärd i det förflutna. Som har då den följden av att det är bra för mitt nu, mitt presens och min framtid, eller min familjs framtid också. För där har vi ju en fortsättning på någonting. Alltså, så det,
det är den aspekten som jag tycker är viktig, att det finns en, att det finns en dåtid som ger en nutid och en framtid. Utan dåtiden är det väldigt svårt att bygga en framtid. Thank you.